och då har vi finska, meänkieli och samiska. Det innebär några saker. Rätt att använda ursprungsspråk hos kommuner, myndigheter och domstolar. Men även att ge skydd för minoriteternas kultur och kulturarv. Och stödja de historiska språken så att de hålls levande för både ung och gammal. Och i Gällivare så har vi ju för många samebyar. Och det är oerhört viktigt att synliggöra dem. Att ha, som jag sa, en tät kontakt och dialog. Och ge möjlighet för samebyarna att tycka till och påverka många olika viktiga frågor. En sak som jag är oerhört stolt över bland många, många andra, jag nämner en, det är ju också Laponia världsarv och den processen som var. Och jag är oerhört glad att vi har landat i ordförandefrågan på ett bra sätt. Och vilken tur vi har här i Gällivare som får leva och bo i ett område där vi har den här historien och kulturen. Och det finns så många saker jag kan lyfta varför jag tycker att det är så att vi har sån tur. Det är ju kunskap, erfarenheter, kultur, mat, historia, samexistensen, gemenskapen, men också vänskapen. En kulturhistoria som vi bara måste värna om. Och jag är så stolt att få leva och bo här och ta del av det här varje dag, året om. Det berikar och det ger oss någonting som de flesta inte har. Eller kanske inte ens får ta del av. Och därför är det så viktigt att synliggöra det här på många olika sätt. Och vi från Gällivare kommun, vi anser att man måste bevara och man måste lyfta den samiska historien, kulturen och språken. Den får inte gömmas undan. Den får inte heller glömmas bort. Och Gällivare kommun vill och ska skapa förutsättningar för att behålla och skapa utveckling av samernas kultur och samfundsliv tillsammans med de olika organisationerna och samebyarna. Och nu här under 11 och 13 augusti, samtidigt som ni är här, så genomförs kulturdagarna i Gällivare. De har ett riktigt, riktigt fint program. Och arrangörerna har fått till många bra workshops och konserter och andra kulturinslag. Passa på att besöka även detta om ni har möjlighet när ni är här i Gällivare. Och nu ska jag tacka för mig och tacka så mycket för att jag har fått vara med och prata här på den här konferensen. Stort tack till er. Hallå Gito, Birgitta Larsson. Man har en del av det. Lars-Ove Kårak lärt dig. Gjölsta, Storlule samförening, ja, Gällivare, samservi. President, vicepresidenter, övriga deltagare. Välkomna till Gällivare. Jag heter Lars-Ove Kårak och jag företräder Storlule och Gällivare samföreningar. Vi hälsar er välkomna hit till Gällivare. Vi tackar för inbjudan till denna 22:a samekonferensen och vi är samtidigt glada att ni valt att förlägga er konferens här i Gällivare. Vi önskar att ni får en lyckad konferens samt att ni ser tillbaka till dessa dagar med glädje. Välkomna och lycka till! Ja, tällä äikin pohden saami, Ruohtaväen saametiikin presidentti ja saami parlamentaarilas väli presidentta lähtäi. Håkan Jonsson. Keito, presidenter, kära deltagare. Till en början så vill jag tacka för inbjudan.
Det samiska folket står för stora utmaningar inför framtiden. Våra land och vatten som vi förvaltat i årtusenden och är i stort sett har varit opåverkade skövlas idag i spåren av den västerländska kulturen. Jorden lider idag av all den exploatering som sker med klimatförändringar som följd. Den så kallade gröna omställningen för att försöka förhindra klimateffekterna har resulterat i att våra marker fått ett ökat intresse för olika typer av intrång. Sedan tidigare har skogsbruket och vattenkraften dominerat. Men nu fokuserar man även på vindkraft och gruvor som ska etableras i allt större omfattning på våra marker. Utöver de sedan tidigare gjorda exploateringarna så resulterar det ytterligare i ny infrastruktur i form av vägnät, kraftledningar och bebyggelse. I det västerländska tankesättet så kan det intrång som sker kompenseras med ekonomiska förmåner. Men vad man inte verkar förstå, att förlorad samisk näring och kultur går inte att ersätta med pengar. Med den inställningen så kan vi inte säkerställa att våra näringar och kultur överlever på sikt. Därför måste vi samer få ett större inflytande i tillståndsprocesser. Inte bara möjlighet att yttra oss utan kunna sätta stopp i de exploateringar som gör allt för stora intrång på de samiska intressena. Ett sätt att få större inflytande är att få fäste inom EU-systemet. Samerådet har tagit många bra initiativ i den frågan. Ett av dessa är arrangeringen av EU-satellit i Bryssel. Ett annat är den här konferensen som lyfter fram olika frågeställningar som kan föra arbetet framåt. Frågan om någon form av samisk plattform i Bryssel är också någonting som diskuteras inom samisk parlamentariskt råd. Det är en av framgångsfaktorerna att vi tillsammans med bland annat samerådet kan komma framåt i frågan. Den här konferensen den fyller ett stort behov att kunna träffas, lära av varandra och ha fördjupande diskussioner om hur vi samer ska komma framåt i de många utmaningar som vi står inför. Den här konferensen tydliggör också att tillsammans är vi starkare. Med dessa ord så önskar konferensen och SPR, Samisk parlamentariskt råds vägnar, stor lycka och framgång. Kiitos. Gaito, Håkan Jonsson, Demonhalden av det Thomas Aslak Joso, som har börjat samrike presidenten av dig. Året, samekonferens av Assa Valtit, samerade jodihetsit, ja era olomot. Haluan kiittää poutehusas Pukti Tervolle, että Foktoloka nuppi saamme konferenssi. Tämä alkuuni osallasti kohta Saami sivilaservo takas torvas toimiin. Ja minä saamitikki tohtsparku koitmiin tuolla ja laakilla. Ja etsä pajimusta asi johkainen. Kun arvitan, että millä puhka kuilus johkainen. Teikki vahtsiri, vaikko päivä. Vaikka tai peipit lääkemaailmi vähän erää laakan, eli haippas kerkan vielä koronapandemian ja Euroopas lähki sohti vaihkua olu min elimitte mankalaitse. Haluan heti alkuun kiihti Suomen saamitikki päällistä noutsparkkuus maille Tjatahan saameraaliin, millä parkan ohtas olu Jeskolle haassin alu viikkakaskasas toimmain olle saami tehe ohtsakas aasiin iskulle kuubluin kosmiur. Haalilan erinomaisi raamille saamiraali aktiivalas toimmait nannet individuaalla taasis min nuora kapasiteetta parkat nuuriikka kaskasas taasisko tappe saamis.
Konferenssa vaattaa paamolahti letehalas tiittes ja ohpes vaattaa. Vaattaa sahtaa koskee automerkka tiihti saamitikkiin sajallakait saami almuka uttisteetsiin ja esmerriletsi orkaanain. Ta sahtaa koskee servosit muusin kuvluit kun eskule haassi houtaanit ja mo houtskas olmot. Mut siin sahtet ja makkar veolos vuoda siis lää. Eli saamelatsan ja outtiirit jätsäset veolos vuoda. Jätsäset perustumi huoluun. Paamulahtin lää maittai halttasi tielu. Halttasi jätsä historia. Halttasi muut olmot. Almoka pirvela luukkalki hoinnittiin. Paamulahtin noin maittai suoma saamitikki eskulle toimoin. Ja la, että mo saami esmerille mi ollaan suva Suomas ja mo saamitikki laakka attaa taalaa tilis tasa veolosvuola. Le hollislatsa esmerille mi ollaan siis katsaltakat. Ja tämän tuohtan tahkan le vielä haastelussa siis. Siis. Munne paamulahtin saami merkissä maittai riutaleemi tehe outtileemi. Suomen vuodolaakas saamelaitsetelle sihkarasten rekti, toalahit ja oppili saamikiela ja kulttuura. Vaikka taik rekti hollaa suvaamis, tehe tuohtaa tahkaamiselle haastelussa, te lihkaa tämän rektiiselle saakka main pahamu tahkimis. Se on maikki, kun tabi rikkaat, tikki vuokaa kun alke pohti hempo ja hempo saamiasi houtan. Min rekti oppiile main outaanea main ja lampokte paamu lahtimi ille jaoston kosake. Vaikka orru nuu, ahteta hollaisu vaan muhtimin malle heijat. Haluan kiihti vielä lokti saamiraali poutehusas ja vuortan ilun saakastalla mit konferenssa aikke ja euhtahusa, että he jurtakin pohtia aikaa, maittain saamitin kiitti. Kiihti ollut. I'm getting some message that the interpretation is not working. It's going in and out. Am I right? Yes. It's okay, that's so loud. Just okay. It's working. Okay. No. Juustat voima, teemme juokkit. Ja mun hallan bovdet naaptai nuorka per saamme teki pesadenta Silli Karina Muotka. Ollu kihtu presidenta, tapu kalle ollu presidenta, mutta hui sommat jäi varipas. Ja rahkis puhkat. Mun kihtu. Hon jollu kihtu ku bässän dervahit samaradi konferens samma konferensa. Ja då kalle hui illu dahti bässat jäi varifa. Vai po vai lahit kemi rosha vielja ja oppai. Ja då kall chai ha mot nin starta dili vai ku hit min ämi almogi ti hellimi. Es mulla nonna tihtu mellas väljen kevati dueji, massa min dueji mästerat och berosa bältele, tutjun, falchaiti, tak mun duodai vailahisi. Ja mun hallina maide tak joka massa ille maanussa melde, mut mun aivinen mättel huite allas ko saamilla chat jäivad ifas. Ja dalle mun lan iesoin nähtiä, numo saamiradi presidenta, dope mahtava regis, dalle rosa rajan alde, ies muuse mahtumille ja se puhtu ja siis puhtu näkna mahtu ruosabelte no että tämä voi tehdä su esi mu kulttuuri harpis ja mun lämmä pajossa tando puunjarkas ja mun se dio va folki topeke ja missä ma de luehti mille dan kuulusere ja dahte dioske das valto siis tuolla dahtatte
rosatta pohtet, miljelijä joappa ja minu illudi, tälle selvitieskinjeitä. Ja då blev det så här, men sen ante jag såg jag eller faros nu att det är nog illudigt att det där fjölkepälla snartet uppe mot din bautin allt det fall, fall boris på ett insav att det är en tanja av kogal. Nu att det många av vilket det är råttigt, vad är sån unna och ätters fall. Tai titan valla efter mi vailu titan ja okta vuoda lämmaska nun vaikumaan käyrä ja tässä lähe tuoda ei Pahtis, että hakemisen takia piilimassa polkumaille, että ei rakkata minne. Johtaa takia tanssille. Serse, kesken jäitat. Lo, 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 lo. Aina ruoshas puet min. Lo, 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 lo. Jälke pialastattes, la la la, la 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 la. Mun jakka mun pisana, mutta tällä bara puhuimus, että mi dihtitte annat, että puhut niin tsehpit, että tämä mä saattaa vähän kylkeä, mutta että ohto voida lämmaskal. Mutta Norga sametikki, ja samerädi slalu lämmas las ja puedre oftast varpu. Sikker upp varpu ja rikka i kaskasas varpu. Sami servoda tarpasa tuoda i nana asahusa ja nana jenäk. Mikä hotstit demokraterlas ja otstekki asahusa. Samtikki tarpasa mai, tarpasi mai nana sivila servoda ja käyräs organisationen min färvar. Mitä on siviila selvoda, mi parika ja outida sami asi, etsanasi tai sami tiki kuin oftas. Ja aina stakasi hoivilatti ja tavistekki siviila selvoda ja organisationen. Sami räädi kukkes historian. Kouda, arvopäivärin ja tjanastumin sami selvodakki. Det satt i rocka dagja att sami rädde. Det här lämmas oppa sami organisationen sami civila servodas. Sami rädde barbo i ledusjo sami almuga lämmas det här lärs. Ma i ämi almugita mietta ma ilme. Mankai loji jai lä sami rädis lämmas kvöltasrolla ämi almugi. Oito podai ovdidämis uannas ja arktallas. Räädis. Sami räädi lejoo pyöri muuttu strategialassa parikuin EU-ektui ja daan pidrakalka hämpu kulla hittiin. Hallitan outidi sami räädi rolla spyörimus globaala hastalussa tjältin parikus min äikis talkkadat ruossuin. Talkkadat ruossu tjätsää mikki ja äämi almuhi erinomus karkasi. Tässä lassin lemis luontu ruossu. Tätä min elinvuokide ja min luontu riikkutalkoide. Uana luontopaneela chaja tottege jopa pyöri biologilas slatki vohta lä pyörimus kuellahuvan äämi almu kuelluin. Tät ille soitte haltas. Mi elli laukas oktavuodas ja sorjavasuodas luontu riikkutalkoide ma piiras tähtet min. Mi sammeltja, mille specialistat erkämme kuevlun ja pidräsin. Tänne lähen kiittävasko samerääti li jölludan. Kymbrit rettera, tjeppuda, kosu, le loittan, emi almu, voittu vuoda takki riikkaikaskases talkkadat sietad alla mida. Viidaset le samerääti Norga sametikki ohtes aikon rakkari talkkadat rapport. Mislät tarpo aitsat tuodastit ja välkaskustit tammi täppouva min kouluin. Tämä on oktavuodas le min mahtu merkshakti. Talkadas rapporta parku vuotuva talkadas seminaara, mit ollu jopu mangilla sodne ja muun illudan servat seminaari. Tämä on jagas samikonferenssa fatta lä empowering sami. Kun nanne sami, den andra maj, min väljusvåda i Tvaimahit, min ersmärdigdan drev till Almogin. Den
tahtnud anne otskas olmuide ja min servuda veilasvuode ja halta siit min resurssai, kulttuuria ja äälausai. Saami konferenssas ores otsin oppilo tjöedikas loi huudas merituvui saami leuka. Leukas le lamas verti mehtun arvu ja le empowered saami mangalatja. Danjaas saami konferenssas kalka saami nationala luedi eftuus mennudu. Tavla otta veilasvuotta empowered saami. Saami. Sovan saamerätti. Satta olmuide ja puut questide lihku konferenssan. Ollu kiitu perusvuudessa. Ollu kiitu sille Karina Muotka. Sani optas ja luode optas. Ja tälle ainakin kuuntelit mai ruotta kulttuuriministeri Tserkka videobokte. Bores, ärade delegater, deltagare, åhörare och gäster, kollegor. Tack för inbjudan att få skicka en hälsning till er som har samlats för samernas 22:a konferens. Det är en ära för mig. Det är en högtidlig dag. Ni har viktiga diskussioner bakom och framför er. Jag vet att ni känner ansvaret att bära urfolkets röst. Urfolkets samernas självbestämmande och inflytande stärks. Det sa statsministern i regeringsförklaringen 2019. Nu, 3 år senare, har Sverige fått en konsultationsordning på plats. Som ni alla vet trädde den nya lagen i kraft den 1 mars i år. Och med det så tog vi ett stort och tydligt steg i att stärka samiskt inflytande. Det är en otvetydig milstolpe för urfolket samernas rättigheter. Det har även varit min ambition och förhoppning att nordiskt samekonvention skulle bli verklighet under regeringens innevarande mandatperiod. Konventionen bygger en fastare grund för att ytterligare kunna stärka det samiska folkets rättigheter och statens skyldigheter. Konventionens omfattning